Hallå! Det är jag som är Davan! Och det här spelet heter Real Estate Simulator! Och varför jag fortsätter vinka, det vet ingen alls någonsin. Jag upptäckte en sak i det spelet nyss. Om man håller i mittenknappen på musen, då pekar man... Okej, nu har vi det sagt. Nu vet vi det. Jag har inte upptäckt det förrän nu bara. Vi ska köpa hus idag! Hurra, hurra! Och jag upptäckte ju här också. Titta här. Det här kontoret här kan vi köpa för 1 miljon. Det vill säga att vi behöver bara sälja ett fett hus för att kunna ha råd med det här kontoret. Så i det här spelet så köper vi hus och vi kan sätta garderober över hela skiten jag upptäckt. Det är liten, inte bugg, men de har bara inte tänkt på det själva. Och man sätter garderober för att få upp värdet på huset. Eller man ska sätta in möbler egentligen, men man kan bara köpa garderober och köra. Så jag tänker så här. Här har vi ett hus för 934, det är perfekt. Det är ju faktiskt helt perfekt, det är exakt det jag har. Vi kör på det! Vi köper det här superhuset för nästan 1 miljon. Så det vi gör då att vi går in i huset och här står det någon. Och nu ska vi klura ut vem det är som står här. Jag tror att det är knäskålskvinnan som har röda knäskål. Nej, det var inte alls, det var mustaschmannen. Hejsan, jag ska sälja det här huset för 934 000. Men vet du vad, mustaschmannen? Jag tänker köpa ditt hus för 850 000. BAM! Perfect fit for me. Jag trodde allvarligt att det där inte skulle gå, men jag är jättenöjd att det gick. Nu har jag då 18 stycken garderober i min bakficka. Så vi sätter ut dem så här och då ser vi då längst ner där. Vi drar upp betyget för varje garderob vi sätter ut. Och får vi då högsta betyg, då kan vi sälja det här dyrare. Nu är det max. Perfekt. Så egentligen, det här huset är ju värt 930 någonting. Så jag kan säkert komma upp över miljonen för att sälja den här skiten. Mer. Jag måste kunna sälja för mer, för jag måste gå så jävla... Jag kan dubbla det kanske. Kan vi sälja det här för... Nu ska vi se hur mycket det här är. Det är... Ja. 1,8 miljoner. Nej, vi tar... Jo. Vi provar det. Will not be sold at this office. Vi kan ju testa i alla fall. Hallå där! Vad fan ska du köpa? Nej. Ta den här. Nej. Okej, okay, hur... Vad kan vi sälja den här för? Kan jag sälja den för 1,5 miljoner i alla fall då? Will not be sold at this office. Betyder det här att jag inte kan sälja hus över 1 miljon? High price. Okej. Okay. Om jag säljer det här huset för 1,3 miljoner. Går det? High. Ja, bra. High price. Då kan jag i alla fall köpa det nya kontoret. Och då kommer det in kunder hela tiden här. Och det är bara att testa. Kan vi ta någon så är det ju perfekt. Annars får jag sänka priset. Ja! Titta där! Hon vill ha ett hus för 1,2. Så det blir jättebra. Vi visar det här huset för henne. Som du ser här så har du massa garderober. Och det är jättebra. Det är min säljarröst. Man måste få en säljarröst här. För att hon ska lita på mig. Och sen då? Du har jättemånga ställen att sätta dina mössor på. Och dina halsdukar kan man hänga upp här också. Och här inne i kylskåpet som man inte kan se. Där finns det öl och grejer. Mycket bra hus. Du köper nu för 1,3 miljoner, tack. Nähä, 1,2 miljoner. Yes, okej, okay, det sålde vi för i alla fall. Nu har vi då 1,3 miljoner, så vi kan köpa ett nytt kontor och sen börja om lite grann och köpa hus för typ så här 300 000 någonstans. Det är ju nu det börjar bli spännande, för att nu kan jag ju komma upp i de här riktigt jävla höga summorna också. Det har varit spännande hela tiden, men nu, titta här, vi ska köpa ett kontor för 1 miljon. Boom! You purchase this office. Och då ser det ut så här. Åh, titta, fancy, smashy, mashy, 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 mashy. Customers traffic, 120%, maximum clients 5. Purchasing power, 120% power. Och sen affordable housing i city. Oh my god, har jag låst upp city ens? Jag tror inte det. Hur som helst så måste vi köpa mer garderober. Det börjar ta slut. Då köper vi 12 garderober. Det blir bra. Okej, okay, hur gör vi nu då? Vi kan... Oh, kolla! Vi är fan i storstan med världens void. Snygg skybox hörni, utvecklarna. Det är New York, kanske. Det är New York där. Det är en påhittad stad kanske. Jag vet inte. Det ser ut som New York i alla fall. Nu går vi och lägger oss. Nu är vi på jakt efter ett nytt fint hus. Och vi har 322 000. City är inte uppblåst. Vi måste komma till level 3. Så vi får sälja lite vanliga hus först. Hallå där. 307 000. Mycket bra. Hallå där. 89 000. Det är inte bra. Ja, vi kör den här. 307 000. Är det bra eller? Vad fan? Nu jäklar ska vi flippa. Du ser jättetrött ut. Vill du sälja ditt hus för du är trött på det? 250 000 köper jag för. Tack. Åh, det gick. Garderober, garderober. Här får ni garderober. Kan jag sätta dem i trappen? Nej. Tråkigt. Om vi sätter det här, då kommer hon gå in, eller den som ska köpa huset kommer gå in i garderoberna. Undrar om jag ens kan sälja till personen då. Om jag inte kommer åt. Modell. Nej! Jag måste köpa mer garderober!
Det är slut nu! Spring hem! För 1000 davan, du måste ha minst 30 garderober i fickan. 40 garderober köper vi. Så. Så nu springer jag och bär liksom garderober på axeln så här. Lägg in alla garderober i taxin. Har du sett hur många garderober jag bär på eller? Kolla in det här. Kolla här på min garderob. Ja, nu måste vi sätta in garderoberna så vi kan sälja det här skithuset. Garderob. Ja, det var max. Det saknades en bara. Men då drar vi och säljer skiten. 500 000, tack! Vart kommer de här ställa sig? Kommer de ställa sig här? Nej, vad jobbigt de står. Diagonalt. Jag tänker att de skulle ställa sig upp sig så här som när man tar kort hos polisen. När, ni vet på film. Där de ställer upp personerna sig på rad. Så vill jag ha. Framför den här tavlan. Men hur? Ni ställer er runt bordet. Vi har alla samlats här idag. För att åtnjuta ett hus. Vars värde överstiger. Där det egentligen är värt. Där det priset överstiger. Det egentligen är värt. Vill du köpa huset? Eller du? Möjligtvis du. Vi börjar med dig. I'm not interested. I'm sorry. Vill du köpa det här? Hej. Vill du köpa det här då? I'm not interested. Fan, jäklar, kan vi sälja för 6 miljoner till slut? Wow. Någon som kommer in måste ju vilja köpa den här skiten. Eller måste jag höja priset till typ 1,3 miljoner? Friends har en chans att sälja till dem här. Här har du köpt mitt hus. Mäh! Vet du vad jag säger till dig? Va? Kör! Titta på det här då! Men det är väl inte så att jag måste gå till den förra? Kan jag gå in i det andra kontoret? Nej, det går väl inte. Jag kommer väl inte in här längre va? Jo, det gjorde jag. Så jag måste gå hit för att sälja de husen. Ja, så är det. Ja, just det. För nu är den bockad där. Ja. Okej. Okay. Så jag måste gå hit för att sälja Suburbs hus. Oh, det är du! Titta! Knäskålskvinnan! Titta på hennes knäskålar! De är helt skållade! Har du haft dem i koket vatten eller? Ni fyra... Någon av er ska köpa mitt hus. Value 1. Det här är value 4. Det vill du inte. Den här snubben med skägget här, han vill köpa huset för 400. Jag tror vi kan höja det här till 500 faktiskt. Kolla här. Garderober överallt. Titta, jättefint. Och här vet du, har jag preppat i kylen för dig. Titta. Öl, matlådor, jordnötssmör och mjölk. Det är det bästa du vet. Okej, det var det här jag snackade om. Hur ska vi komma åt den här kunden nu? Det var inte bra. Jag kan inte ta bort den här. Det står remove, men det går inte att remove. Fan också. Jag har förstört spelet. Vi kan gå till office. Och sen kan vi gå tillbaka dit kanske. Om vi... Okej, vi går tillbaka. Om det inte är någon kund där nu, då kan jag plocka bort den där skiten. Då vet jag att då får jag inte ställa garderober där. Då har jag testat i alla fall. Vart fan är mitt hus? Här är det. Jag hoppas kunden inte står här inne nu. Remove. Yes, okej. Okay, nice. Så nu borde det gå bra. Nu har jag tagit bort en garderob. Men då måste jag sätta dit på ett annat ställe. Välkomna in! Workday is over! Jaha, jag får gå och lägga mig då. God morgon. Sover på soffan på kontoret. Nu är det bara ni kommer in här. Hör du? Har du sett den en gång? Här är hon. Titta. Min favorit. Knäkvinnan. Skållade knän. Det bästa jag vet. Denna man vill titta på mitt hus. Ja, som du ser här, jättemånga garderober. Och som jag visade den förra tittaren, så är det här öl, matlådor, mjölk och jordnötssmör. Jag lämnar kylen ifall du vill ta någonting efter du har köpt huset. Jag menar inte ifall du köper huset, utan när du köper huset. Och det här huset ska du köpa för 450 000, tack. Det ska du inte göra, nej. Då vill du köpa det för 400 000, tack. Det vill du göra. Nu har vi 450 000 att köpa någonting för. Och vi borde nu sälja sig inte helvete så vi kan börja köpa de här riktigt dyra lägenheterna in i stan. Det här blir bra. 431. Det här kan vi nog lägga på några 100 000 för. Kanske inte dubbla. Det vore coolt om man kunde dubbla. Tjenare, det är du igen! Har du något bra pris till mig eller? 350 000, tack. Kan jag få det? No, thanks. Mäh! 390 000. Exactly. Tack! Ja, ni vet dealen. Garderober. Nu kan jag ställa dem här uppe i och för sig. Ställa dem på övervåningen. Ingen ändå är. Nu jäklar, nu har vi ett hus här med massa garderober i. 390 köpte jag för. Jag säljer för... Ska vi säga 800 000. High price. Det skiter jag i, för nu kommer det kunder ändå. Det är ju du. Var inte det jag köpte huset av? Ska du köpa tillbaka det, eller? Han sålde det för 390 000. Och det han vill köpa ett hus för, det är 496 000. Hur går det här ihop? Så han... Han fick en summa av mig. Sen vill han köpa någonting som kostar mer. Men han vill inte ha mitt hus nu, okej. Okay. Glitch i Matrixen! Vem av de här kommer köpa huset då? Du? Nej. Men du! Sorry.
Nej. This is too high for me. Jag har till och med sänkt priset 580 000. Yes, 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 yes. Som du ser här så finns det inte en enda möbel. Men om vi går upp på övervåningen så har du 20-30 000 garderober att tillgå. Så vad säger du, min gode herre? Jag har till och med fyllt upp kylen åt dig här med öl, matlåde, mjölk och jordnötssmör. Det gillar du, det är dina favoriter. Så vad säger du? Du kommer ge 593, 493 står det. Förlåt mig då. Men 600 000 är mitt slutgiltiga alternativ. Thanks, but I'll decline. Vi provar med 550 000. Det vill du inte heller ha, nej. Kan vi gå ner till 520 000? Åh, så nu har vi 586 000 att köpa hus för. Vilket båda gott. Hinner vi med en till innan vi ska lägga oss? Nu sprang jag till fel hus. Jag skulle gärna vilja veta att här står det liksom high price, medium price, low price. För det är så det funkar. Men de har inte satt ut det. 260, nej! 214, nej! Då! Halv miljon ska vi ha! Och nu är dagen över! Jag måste ändå kunna köpa någon här, va? Kan inte sälja bara 700, fan! Fast! Vi ska prova, kan vi få ner det här priset? Till typ 600 så är det perfekt. Nej, jag fick inte köpa! Det var ingen hemma då! Måste vara på arbetstid då! För folk är alltid hemma på arbetstid och aldrig på arbetstid. Va? Nu sa jag något konstigt, tror jag. Jag babblar ibland. Nu går vi lägga oss. Godnatt. God morgon. Vad har vi den här dagen då? Då har vi 41 000. Nej, tack. 315 000. Nej. Här. 452. Det är ju asnice. Hallå där. Sälj ditt hus till mig för 380 000. Nej. 420. Exactly. Ja, bra. Det gillar du, va? Let's go. 24 garderober. Hur många blir det för att få upp stjärnan till 5? Säg den meningen till en tidsresenär från 1836. Ska ni få se på stora ögonbryn. Åh, kära kunder, ska ni köpa mitt hus? Ja, det ska ni. Köp. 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 Ja, titta. Du har bra smak för hus, du. I kylskåpet så har vi mjölk, matlådor och jordnötssmör. Tycker du om det? Jag ser på din blick att det här var ett hus för dig. Varför står du och vinglar så här? Har du kristallsjuka? Hon vill ge ungefär 600. Men jag tänker mig så här. 700 000. Ska du ge mig? Nej. Vi säger 650 000. I'll have to say no. Du säger nej? 620 000. Det gick! Så nu har vi 766 och nu kan vi köpa ett till hus. Det går långsamt framåt. Jag glömde prata. Men... Okej, så här var dealen. Ute på skylten stod det 960. Men jag säger, ta alla mina pengar jag har i hela världen. Och nu måste jag gå in igen så att det går. Jag blir så exalterad. Jag sänkte priset med asmycket. Typ 200 000. För alla mina pengar försvann. Men nu kommer vi också få in alla pengar direkt. Det enda vi behöver är att sätta ut garderober. Så frågan är, kan jag... Jag måste sälja det här i office number 2, ja, precis. Vi kan inte sälja i slummen. Vi kan sälja i suburbs. Kanske i city. Jag vet inte vad det betyder. Men det här kommer ju vara ett ganska högt pris ändå. Så i det här kontoret jag är nu, då kan jag eventuellt, står det här, frågetecken, sälja suburbs. Men det har inte gått vad jag har märkt. Men vi kan prova igen. Om vi sätter en budget på 1 miljon här då. Får vi se om det kommer in någon. Om det inte går i första rundan nu, tänker jag, då får vi gå till det andra kontoret. Jaha, här ser vi då. Jag har en glitch i matrixen igen. Jag har alltså fortfarande samma tomma blick båda två. Men... du vill inte köpa det och du vill inte köpa det och du vill... Du vill! Ohohoho! Det hade jag inte ens väntat mig faktiskt. Ja, you know the drill. Garderober. Här bakom någonstans finns det kylskåp med jordnötssmör och matlådor och allt. Så köp det här för fan. 850. Nej. 1 miljon, tack! Nej. 950 000 då. Nej. 920 000 då. Thanks, but I'll... Oha, det var ju segt. Nu kan inte jag sätta propose längre. Nu går han iväg. Nu säger han ju bara så här, säger han. Så. Varför alltid de här spelen att man antingen dricker öl eller pekar finger? Det är inte speciellt kul på något sätt. Alltså, det är bara dumt. Men det har blivit en grej i alla sådana här spel. Nu kommer han ju, han som sa nej. Ska vi se om han säger ja nu då. Vill du ha det här? Nej, okej. Too cheap. Du hade ju inte pengarna nyss. Där, hon vill köpa. Nu måste jag nästan sätta mig på hennes prisintervall här, tror jag. Ja, du ser garderober och allting här, jättebra. Gud, vilka äckliga gula naglar jag har. Skitäckligt och glansiga fingrar. Vart fan har jag haft min hand egentligen? Jag har doppat den i typ babyolja. Okej, 850. Nej, vi säger 900 nu då.
så blir du lycklig. Så, tack. Och nu har vi 900 000. 17% good job fick jag också. Men alltså, åh, det går långsamt framåt. Men jag har ditt kontor. Jag har nästan 1 miljon igen. Fan, det här går bra på något vis. Åh, kan jag ta det här huset nu? Nej, 1,6 miljoner. Åh, jag vill sälja det här mansionet. Men, vänta nu. Kan vi inte vi köpa... Nej, vi kan inte komma in i city, nej. Vi måste gå upp i level till level 3 först, självklart. Tänk om man bara köper någon slask här. 315. Nej, workday is over. Ja, men det är bra. Då kan vi faktiskt gå till de dyra kvarteren och köpa ett hus för 900. God natt. God morgon. Åh, nu ska vi se något spännande. 8. Det här är bra. 823. Men detta mansion då? 1,4. Fan. Trodde jag hade råd med dig idag, men det var nästan så jag hade. Ja, men vi tar det här. 800 någonting. Hej, Star. Frisyren. Du heter frisyren från och med nu. Kan jag köpa för 600 000? Nej, okej. 680 000 vill jag köpa för. Det fick jag. Då vet du dealen. Du får gå ut nu, för nu ska jag sätta upp garderober. Och där var alla garderober upp. Så här. Då springer vi hem. Ibland är jag för bråttom att prata. Vart fan bor jag här? Men alltså, den här borde jag kunna dra upp till... ska vi säga... Vi säger 1 miljon igen då. Så, high price. Bra. Nu kommer det in folk. Det är du igen! Du som sa nej förut. Ska du köpa mitt hus nu då? Ta den här då. Ja! Okej. Okay. Ah, garderober, öl, kylskåp och så vidare. Du vet, jättebra hus. Så tack, köp det nu. Du vill ge 850, men jag säger så här. Du ska ge en jävla miljon till mig nu. Nej. 950. Okej. Okay. För lägga dig på... Fan, jag vill inte sälja det för så lågt. 180 000. Okej. Okay. Nu har jag 1,1 miljoner. Vänta du, kan vi dra ner det här priset på mansionet? Kan jag leva min dröm nu? Spring då, bara spring till mansionet! Med 1,1 miljoner i fickan! Du ser det ut, jag har aldrig varit här inne. Åh, det är du! Det här är ingen mansion, det är exakt likadant som de andra. Jag hade förväntat mig, ni vet, sån här, man går in i en stor hall. Resident Evil, så tänker jag mig. En spiraltrappa i mitten, eller en trappa som går upp så och sen åt sidorna. Det är själva stora hallen. Men det här var ju, vet du fan, det här är ingen jävla mansion. Ett stort hus, indeed, men här kan man gömma jättemånga lik. Är det där du ska göra här? Du ska sälja det här huset till mig för 1,1 miljoner, tack. Okej, du ska sälja detta hus för alla pengar jag har. Det vill säga den summan. Nej. Oh well, cykelställ. Jag vet ju att jag kan gå och lägga mig så jag får nytt pris då. God natt, då lägger jag mig. Gå lägga sig till lunchtid liksom. Vaknar man upp klockan 8. Sover så jävla mycket hela tiden. Nu hoppas jag att... Nej, det är gott att köpa den. Ja, det finns ingen pris, då får man sova igen. Ja. I'll get you next time, mansion. If it's the last thing I do. Tack för att ni kikat, hörni. Vi fortsätter med Real Estate Simulator. Väldigt, väldigt bra spel. Har ni tips på fler dumma simulatorspel eller spel som ni skulle vilja se på kanalen? Så jag är öppen. Skriv i kommentarerna. Har ni någonting kul att tipsa om? Nu håller jag mikrofonen som att det vore någon typ av kaffekopp. Och det är det inte egentligen. Kan även ta av den här muffen. Så här ser den ut annars. Jag vet inte hur det låter nu. Låter nog för jävligt. Okej, nu har jag överdrivet. Hej då! Ha det bra!